En liten introduktion till kosmologi, läran om universums uppkomst och utveckling. Så där är en bild från Wikipedia på Vintergatan, vår galax, som man kan se på himlen. Inte i en stad där det ofta är för mycket ljus, men om man är ute på landet någonstans kan man med blotta ögat se vår galax. Det man ska förstå här är att vi är alltså inne i en pannkaka och vi tittar ut efter pannkakans plan. Så de här prickarna, synliga stjärnor, ofta i förgrunden, med det här starka vita ljuset här från Vintergatan, alltså en enorm mängd stjärnor. Vintergatan är ungefär 100 miljarder stjärnor. Medan det här svarta här i mitten är ett gasmoln, kan man säga, som skymmer det som är bakom. Så man kan tänka på det som att planet är här. Här är Vintergatan. Och om vi skulle kunna titta utifrån skulle den se ut så här. Och då bor vi här någonstans i de yttre delarna av Vintergatan. Och en intressant fråga för att kunna orientera sig här är, kan jag titta mot centrum? Jag tar den där bilden jag hade nyss. Går du att titta mot mitten? Vilket håll på stjärnhimlen ska jag titta då? Går du att fråga den frågan? Ja, det visar sig vara väldigt tydligt svar på den frågan. Gå gärna till de här sajterna där de visar stjärnbilder. Försök själv hitta vilket håll ska jag titta åt för att titta åt det här hållet. Bara för att orientera dig i världsrymden. Då visar det sig vara den här stjärnan här. Så försök gärna hitta den. Är det något som du kan se på himlen? Fråga dig själv. Skulle jag kunna gå ut och titta mot Vintergatans mitt? Men vi kommer att titta på mycket större skalor. Så hur ser universum ut? Om man zoomar ut lite. Vår närmaste granne är Andromeda-galaxen. Men galaxer brukar klumpa ihop sig i galaxhoper. Och till och med superhopar så här. Så den storskaliga strukturen på universum kan man gärna slå upp på den här sajten. Där man har de här superhoparna här. Så vi är alltså här i mitten och det här är alltså åt olika håll. Det finns en sån här klumpar av galaxer och superhopar. Och det är alltså 100 miljoner ljusår i den här skalan här. Om vi zoomar ut ännu mer så är det mer av en soppa. Så det synliga universum ser ut ungefär som en soppa om de här, det här nätet av man brukar kalla det filament. Och, så de syns knappt i den här soppan. Och där är alltså det synliga universum. Men liknelsen, ni kanske har hört det, att universum är som en bulldeg. Det expanderar. Så vi tar den här bulldegen med russen. Och gräddar den i ugnen så blir den lite större. Men tänk dig nu att du bor på ett russin. Så vi bor på det här russinet. De andra russin kommer längre bort från dig. Man frågar sig ofta, om universum nu expanderar från oss, är inte det betyder inte att vi är i mitten? Jag tänkte att du bor på det här russinet istället. Alla andra russin är på väg bort från dig. Så jag är lite mer seriöst om bulldeggen var vår universum. Så vi kommer att prata om sen eller inte, nödvändigtvis ändligt stort som jag ritar här, men för att illustrera. Tänk att det är en bulldegg av galaxer. Och så expanderar den här bulldegen till ett större universum. Men universum, om universum nu är oändligt, vad betyder det här i så fall? Så det är viktigt att fundera på hur vet någon det här? Vad är det man mäter för någonting? Det var Hubble som egentligen först gjorde det här tydligt genom att titta på så kallade Cepheidstjärnor. Så slår jag upp Edwin Hubble och hur man gjorde det här till att börja med runt det tidiga 1900-talet. Så mer seriöst så har vi ett stort universum här då. Vi fokuserar på de här galaxerna. Och så expanderar det. Så blir det längre mellan galaxerna och det kallas en skalfaktor. Så det är ett bra sätt att säga hur stort universum. Vi går tillbaka lite igen. Så var det mindre avstånd mellan här. Så skalfaktorn var 1 här. Så kanske den var en fjärdedel förr i tiden när de var närmare varandra. Man kan kvantifiera mer och säga också att om alla är på väg bort från oss. Så kommer de som är längre bort, avståndet D, var på väg bort från oss fortare. Så hastigheten de rör sig bort från oss är proportionell mot avståndet de är från oss. Och det här är Hubble-konstanten, en proportionalitetskonstant som mäts i kilometer per sekund per megaparsec avstånd. Så slår jag upp det här med Hubble-konstant om ni är intresserade av det. Men det är alltså ett sätt att kvantifiera hur mycket universum expanderar.
Och bor man på den här galaxen istället för den här, så bodde vi först här, så ska vi istället bo på exempel Andromeda, så ska vi se precis samma sak som jag sa tidigare. Så alla galaxer ser att alla andra galaxer är på väg bort från dem med den här relationen, så vitt vi vet. Med undantaget att expansionen accelererar. Så vid olika tidpunkter i universums utveckling så tror vi idag att det finns något som heter mörk energi som puttar på expansionen, så att nyligen, ganska nyligen i universums historia, senaste miljarderna år, har det börjat accelerera. Läs gärna mer om det, Nobelpriset 2011 i fysik. Hur man upptäckte det var via supernova-explosioner, som gör att man kan titta otroligt långt bort universum för att supernovor är så ljusstarka. Så man kan se väldigt långt bort, få en bra koll på hur universum expanderar långt, långt bort. Men varför accelererar är inte känt. Så vad mörk energi egentligen är det ingen som vet. Och det är ett viktigt olöst problem i fysik. Läs gärna mer på den här bloggen om mätningar man gör just nu om just mörk energi. Men ur teoretisk fysiksynpunkt så vill vi ha ekvationer som beskriver det här. Så finns det en ekvation som beskriver skalfaktorn? Ja, det finns något som heter Friedman-ekvationen som följer från Einsteins ekvationer. Einsteins ekvationer beskriver gravitationsfältets dynamik inklusive gravitationen för universum som helhet. Så skalfaktorn är alltså en funktion A av tiden. A lika med 1 motsvarar till exempel idag. Medan A en fjärdedel motsvarar universum var sådant att det var en fjärdedel så långt mellan typiska galaxer. Och den ser ut så här. Så det här är tidsderivaten av skalfaktorn. Det här är Hubble-konstanten H0. Och det här är energitätheterna i materia och i mörk energi som alltså driver expansionen. Så det här är en konstant. Vi kan argumentera att materians energitäthet borde sjunka som volymen. Det vill säga när vi får visst mycket större volym så borde energitätheten hos materia sjunka proportionellt mot 1 genom A upphöjt till 3. Så det här är en konstant nu och det här är en konstant. Så nu har vi bara konstanter här förutom A och T. Så vi kan lösa den här differentialekvationen och få den här lösningen. Så vi kommer att öva förstås i framtiden på att lösa differentialekvationen. Men till början med skulle du kunna redan med det du vet nu ta den här funktionen som ser lite jobbigt ut med de här konstanterna här. Och bara stoppa in den och se att den uppfyller den här differentialekvationen. Då måste du veta att när man gör det i praktiken så skulle man gärna kunna lösa det med ett symbolbehandlat program. Så jag använder till exempel Maple. Jag skriver bara D-solve, differential equation solve. Och så får jag ut den här lösningen. Sinus hyperbolicus här är bara ett kort sätt att skriva den här kombinationen av exponentialfunktioner. Så det här är elementära funktioner. Alla de här är konstanter och det är bara T här som är en variabel alltså. Stoppar vi en siffra och vi vet ungefär att det är ungefär 70% sån här energitäthet idag. Medan det här är då, i den här approximationen bara finns 2 källor till utveckling av skalfaktorn. Då är det här resten, så det är ungefär då 30%. Då får man den här lösningen och stoppar in siffror i den tidigare formen vi hade här. Och det här kan man göra en graf av. Som ser ut så här. Så den här blå kurvan är skalfaktorns utveckling från nu. Och vi går bakåt i tiden, eller framåt i tiden, så ser vi hur universum expanderar och börjar accelerera så till den grad att den accelererar exponentiellt enligt den här funktionen. Så den här röda funktionen är asymptoten till kurvan, det vill säga den här kurvan närmar sig den här röda funktionen när tiden går i framtiden. Det här är universums framtid, det här är universums förflutna och det här är idag. Så vi ser att i framtiden så dominerar den mörka energin. Det här omega lambda är det viktigaste i framtiden. Medan i det förflutna var materien, det här omega m, var det viktiga. Hade materia bara varit det som funnits och ingen mörk energi, så hade det fortsatt med den här gröna kurvan. Så testa gärna att om vi går tillbaka till differentialekvationen från tidigare, så skulle du kunna lösa det med en sån här ekvation om du struntade i omega lambda. Så det här är modellering i teoretisk fysik. Man tittar på vad händer i olika gränser. I den här gränsen så är den gröna kurvan en bra approximation. I den här gränsen är den röda kurvan en bra approximation. Och vårt riktiga universum här är blåa. Det interpolerar mellan de här två extremerna. Och det var alltså den här funktionen. Så vad betyder det här? Jo, om vi går tillbaka i tiden så krymper universum då.
eftersom universum expanderar framåt i tiden. Så för 7 miljarder år sedan så var det, vi ser här, om vi går tillbaka 7 miljarder år, ungefär hälften tillbaka, så ser vi att universum är ungefär hälften så stort som det är idag. Ett mos alltså idag. Men om vi går tillbaka ännu längre, då är det ingenting som hindrar att det här går ner till noll, ser ut som. Om vi går tillbaka till den första grafen så ser vi att någonting här ska vi kunna kalla den stora smällen, Big Bang. Och det här är väldigt intressant ur teoretisk fysiksynpunkt. Vad betyder det att universum blir tätare och tätare? Det blir varmare och varmare om man går tillbaka i tiden. Och vad är det för fysiklagar som gäller här? Nu är det till ett helt annat område. Vi ska återkomma till Big Bang. Men något som kan verka åtminstone helt annat är kosmiska strålar. Vi vet idag att det kommer protoner från rymden och träffar vår atmosfär hela tiden. När det träffar atmosfären så slår det in en molekyl och så sprutar ut andra typer av partiklar. Till exempel pioner, positroner, myoner, som du kan ha sett i min video om partikelfysik. Men varifrån de här ursprungliga protonerna kommer, det är egentligen ingen som vet helt säkert. Men kandidater är supernovor, explosioner ute i världsrymden eller svarta hål som accelererar partiklar till väldigt, väldigt stora hastigheter. Och det är alltså ganska ofta som de här träffar rymden. En sån här myon kan man detektera nere på jordytan åtminstone några hundra gånger i timmen. Så Victor Hess var en som upptäckte det här. Han får upp en luftballong 1912 och mätte sådana laddade partiklar i atmosfären. Det var flera av dem längre upp i atmosfären. Fick Nobelpris i fysik för det 36. Idag så finns det experiment på till exempel på Tomtits i Södertälje. Så finns det ett experiment som heter kosmiska strålar. Titta gärna på Facebook på det. Om du inte har varit där. Man kan också ladda ner en app själv för Android som detekterar kosmiska strålar när de slår in i din mobil, vilket alltså händer ganska ofta och ibland skapar problem för datorchip. En annan intressant fråga i kosmologi är som sagt, vad är det äldsta som någon någonsin har sett och vad är Big Bang? De här två frågorna är sammankopplade. Det äldsta är den kosmiska bakgrundsstrålningen. Det är alltså en strålning som finns fördelad över världshimlen. Det är ungefär vid en millimeters våglängd är det mesta av strålningen. Det är alltså radiovåglängder. Vi vet idag att den finns kvar från universum bara var 380 000 år gammalt. Om vi går tillbaka till den här grafen vi hade här. Så ser vi att 380 000 år, det är långt, långt här inne. Och faktum att den här approximationen att vi bara har materia och mörk energi och ingen strålning börja bryta ihop här borta. Så man måste ersätta ekvationen jag hade tidigare med en annan, mer komplicerad ekvation. Men hur som helst så är det i alla fall väldigt, väldigt länge sedan. För det här är ju 14 miljarder år hit. Nu pratas nu om 380 000 år här borta. Så vi går tillbaka till det här med kosmiska bakgrundsstrålningen. Så har vi att temperaturen är ungefär 2,7 Kelvin. Variationen i temperaturen över himlen är ungefär 1 på 100 000. Och det mättes av den första satelliten som mätte det var en som heter COBE. Det var alltså ett kosmiskt bakgrundsstrålningsexperiment som skickades upp i rymden. Och tittade ut och såg den här svaga, svaga variationen. Idag har vi bättre experiment. På 90-talet hade vi WMAP som mätte den här samma bild fast den är mer noggrann. Den är skarpare. Vi ser de här små, små variationerna. Som är förstorade, men de är väldigt, väldigt små egentligen. Och här är det absolut skarpaste bilden vi har idag. Av det här ekot från Big Bang som vi brukar kalla det ibland. Man kan ännu mer noggrant mäta temperaturen anisotropin. Alltså den anisotropin att det inte är likadant överallt kallas anisotropi. Och korrelationen mellan de här anisotropierna kan man titta på i det här diagrammet. Så det här är ett diagram som är ganska svårt att förstå. Men det är alltså väldigt detaljerad information om hur universum var för 380 000 år sedan. Får man ut från det här diagrammet. Det beskrivs mer i artikeln som jag tagit härifrån. Men om du vill veta mer om det så gå igen och läs NASA's Universe 101. En introduktion till universum som finns på den här länken. Och det står om den här. Här finns en liten app där man kan själv gå och ändra parametrar i universum. Till exempel hur mycket mörk energi är det och så vidare. Och se hur den här kurvan skulle ha ändrats. Och varför den här kurvan innehåller jättemycket information om just det här. Som vi pratade om tidigare, det tid universum och hur mycket universum innehåller av olika typer av energi.
Vill du veta ännu mer så kan du gå in på den här sajten. Jag gav tidigare ett exempel på en sån här artikel. De här artiklarna ligger gratis. Man går in till den här adressen, klickar på pdf. I det här fallet får man ut en hel, eller en bit av en bok i alla fall. Och det handlar om mycket tid i universum. Det här är väldigt avancerat. Det baseras delvis på strängteori som en hypotetisk teori för så kallad kvantgravitation som inte tänkte gå in på här, men det står mycket information också om just kosmiska bakgrundsstrålningen i början av den här gratis delen av den här boken. Några experiment idag är Spider som är en ballong som man gärna kan titta på när den sköts upp. Bicep 2 var en stor grej förra året, 2014. De är alltså strax här ovanför jorden, men man kan också skicka ut satelliter långt bort, Planck-satelliter som jag nämnde tidigare var utanför jorden, en bra bit ut i rymden. Och James Webb Space Telescope kommer att skickas upp förhoppningsvis 2018. Och slå gärna upp mer om de här experimenten om du är intresserad av sånt här. Men här är alltså tre frågor som jag diskuterade. Och inte riktigt besvarade i någon enorm detalj, utan försök gärna läsa mer om det själv. Hur vet någon att universum accelererar? Varifrån kommer kosmiska strålar? Och vet du var galaxens centrum är? Och framförallt, vad är Big Bang? Läs mer om det, titta på universums utveckling. Och det här är förstås någonting väldigt svårt att besvara i mer detaljer.